recording. Välkomna. Vi kör. Fan, det är en massa kvar här. Det är inte 10 kvar liksom. Köping, okej? Okay. Gött, gött. Ungefär som Trollhättan var, eller? Det gick ganska smidigt. Inte så många som har tittat på den dock, så han tittar på den. Den kommer komma efter här. En bra video. Visa mina kunskaper. Varför såg du vad musik på? Ja, han har sagt något. Det är precis i Gässlinge. Hur stort är det här då? Var ligger Köping? Varför brukar man få ut paket på kartan direkt? Här. Det går något samhälle utanför alltså. Det här är kommun, stod det. Borde se det då i så fall. Gör inte. Nej. Det var så här svårt varje gång, då blir det problem. Det är inte närmare civilisation direkt. Gässlingen. Ja, jag bor i Gässlingen, vet du. Det är en bit utanför stan. Ja. Det kanske skit. Piss liten håla då. Zooma in ännu mer då. Fan, det ska inte behövas. Nu kommer det upp mera grejer. Okej, vi gör sådär då. Här någonstans. Det borde vara typ av den här snarställen liksom. Som är markerat så här nu. Som man har i varje fall en egen skylt. Himmetta. Det kan inte hitta det heller, eller? Nu kommer fram till en jävla större väg, tror jag. Wow, wow, wow. Medåker, ja. Köping. 10 kilometer. Kan jag en bra bit utanför Köping uppenbarligen då? Medåker, varför skyltat? Finns det med då på kartan? Vart var Köping nu ens då? Igen. Här. Köping är stort. Den var lika stort också då. Vad heter det nu då? Medåker. Åkerby. Östra Hammar. Kungsör. Arboga. Det var här någonstans, eller? Tänker jag så fel? Det är helt sjukt. Det var inte lätt det här, fan, jag trodde. Herregud. Båga där. Köping där. Hjälper det ett skit egentligen. Arboga där, Köping där. Ja, är det någonstans här då? Som jag sagt hela tiden. Medåka vi där. Hittar jag nu. Vänta, var inte jag medåker? Nej, det är långt som fan dit. Det är helt sjukt. Nu står jag upp liksom. Första rundan. Passat på nu i ett tag. Himmelberga, hette så. Himmelsta hette det. Precis vid väg, kan man säga så då? Köping igen har passerat nu. Valskog finns också med nu. Köping med åka, det är typ mitt i där nu. Något som hyfsat stor väg, eller hur? Kan vi gå efter typ de här vägarna då? Inte de här vägarna som är här.
Ska efter större väg. Inte det är inte vara E18 direkt. Eller? Typ de här vägarna. Kan det vara de här vägarna? Blåmarkerade här. Ingen aning. Vad hade vi då? Vi hade Valskog. Kyrkan letade jag efter. Och den hittade jag där. Gårdgrej där. Det finns ingen kyrka här dock. Helvete, det ska vara så svårt att hitta den där. Är utanför ändå eller? Det ser ut stor väg jag hittat. Ja, jag har hittat det stället. Vad fan, vad ska ta vägen nu då? Vågar jag tillbaka till start och vågar jag inte. Jag kommer inte ihåg vad hette stället. Gässlinge. BG. Det borde vara här något annat då. Som jag tittat hela tiden. Inte någon mer skit här. Det är bara massa småvägar hela tiden. Körtinge. Finns det här då? Det lär jag inte göra. Körtinge! Du skämtar med mig nu. Hittar den direkt. Jag zoomar in på kartan. Åh hell. Nej, klicka inte bort det. Men vad fan är det andra stället då? Det finns ju inte ett utmärkt på kartan ju. Då är det inte lätt att hitta det. Står det verkligen rätt där? Körtinge, ja. Hur ska du veta vart jag fan vilken väg jag åker på? Alltså ärligt. Vad är på den här vägen alltså? Men det finns ju inte ens med på kartan det jag letar efter. Eller? Det gjorde inte det va? Jo det gör det. Varför läste jag fel för då? Gässlinge. Nej det är inte samma. Det är inte samma ställe eller? Gärdslinge. Ja, så förstår jag att jag inte lätt hittar. Det är inte samma namn på grejerna. Fan, det blir lite orolig här. Nej, jag hittar hela tiden. Det här känns inte bra. Alltså. Fan, ska jag veta det här är rätt då? Det finns inte ens några utpaket och några hus på det här stället. Det var så fel. Områdena. Då är det problem. Åker i kyrkogården hade vi där nere. Lekplats. Det måste ju vara den här staden här. Ja. Och den har hittat här uppe. Körtlingar har också hittat. Det ligger utanför den här vägen som jag hittar här. Liksom. Så det måste vara där borta. Gå tillbaka till start. Precis inkanten där. Ja. Och där uppe på kartan är det problem. Förstår du mig? Fuck it. Det är här någonstans. Tror jag. Jag har inte leta länge för det går ju fan att hitta. Det går inte bli 5000 på det här. Det kanske är här ändå då. Här borta försvinner någonstans va? Det finns inget hus bakom mig så jag måste vara där då. Kör. Ah shit. Alltså, vilken chansning. Men Gärdslinge, det står inte samma namn. Och himmet hittade jag inte heller. För att det var inte med utpackat på kartan heller. Då är det inte lätt. Ge mig tumme upp på det där alltså. Shit alltså, vad är skeskillad. Ja, lite bättre nu tror jag. Samhälle. Köpings ridskola. Det är enkelt. Nu då, hoppas jag. I alla fall Köping tror jag. Shitans.
8 är första bästa igen. Det känns lite utanför. Vart är vi någonstans? Vi är så här nu. Kan det vara utanför lite grann? Typ här. Ska vi ta vägen eller ska jag leta efter ridskolan? Ja, oh, skönt. Fan, finns inte att leta efter direkt. Så jag borde hitta hyfsat. Här står så vägar också. Nu ska vi se, här måste vi hitta den. Typ norr. Och norsa igen. Sjöhagsvägen. Typ norr ligger precis på vägen. Hamnen har vi också. Nu måste vi kunna hitta någonting här. Vad heter den här vägen heter eller? Måste vara norr. Hela skiten heter det förmodligen. Norsa vägen. Fan, det måste ju finnas med här då. Nu är ni i Köping ju. Någonstans. Kom igen. En stor väg alltså. Norsvägen. Här är vi norr. Norrsvägen. Där är vi ridklubben också. Wow. Där är vi till Tibinor. Helvete. Att det tog tid att hitta den. Då. När jag fick vägen så då hittade jag den där på en gång. Nästan. Ja, ja. Är vi där då? Antar jag. Det måste ju vara det då. Men leta vidare. Tillbaka till start igen. Jag bara tar det stopp. Mitt emot ridhuset. Jag vet inte hur jag ska säga exakt mer jag ska vara. Vänta, hette den här vägen utanför här då? Och så här framme va? Det heter inte Västeråsgatan heller. Aj, vänta. Det är bort mig. Det är där vägen är ju inte på. Jag är på en annan väg. Eller? Jag är på Norsvägen. Okej, den heter Norsavägen också. GA Norsavägen, vet inte vad det är. Där är en cykelväg också. Här är cykelvägen måste det vara. Eller hur? Vägen splittas där lite mer upp där. Där. En meter. Nice. Kör. Åh nej, inte mitt ute i vischan igen. Seriösa mig. Nej. Det finns ingen skylt heller någonstans. Vi kanske ska åka åt. Ah shit, inte en till sån här jävla bana. Kulan. Golfbana är ju bra. Det finns många sådana. Golby ligger. Golby. Golfarena. Vad hade vi mer sa vi? Vi hade Köping. En bit från Linsjö kommer jag aldrig hitta. Jättelångt ifrån måste det vara. Den behöver inte leta efter. Vi ska ha någonting annat. Vi ska ha golfbanan så va? Och Golby. Jag har inte sett när jag letat. Jag har inte letat så mycket heller efter det. Det är namnet. Köping är jämt. Men vadå? Gör så här är fan. Där är en golfbana där. Köpings golfbana. Okej, jag hoppas att den också utmarkerar lika stort då. Det är det inte, förstås. Vi kan inte vara den. Golby. Jo, ta med fan. Hitta Golby. Då är det den golfbanan alltså. Köpings bana. Jävla hitta. Du skämtar nu med mig.
Ja, herregud. Från vilket kan man se den här vägen heter det? Det är inte det vi kan göra. Där har vi en skylt på en gång. Golfbanan in där, jajamän. Ser jag golfbanan härifrån eller? Men vi har en golfbana, vi har någon borg, Fornsborgen. Fornborg. Jaha. Han ser jag puckar så det är jävligt svårt. Kanske en golfbana. Här står det någonting mer. Står det på den här skylten då? Välkommen. Ny Norrköping. Köpings golfklubb. Ja, bra. Tillbaka till start igen. Det är lite grönt istället. Oh, shit. Men då är det in på den här vägen. Ska man säga att det här är stora vägen? Ska vi säga det? Ja, vi säger det. Vi säger att det här är stora vägen. Vi åker på det här. Ja. Så för att komma till golfbanan. Då måste vi komma här. Vi måste komma härifrån. Då måste vi grönt på sidan. Vi måste ju åka på den här vägen då. Eller hur? Vi måste åka in här. U607. Eller hur? Måste åkt in här ju. Och så ja, det måste vara det. Så åkte vi in där och så åkte vi in. Du var klinik på den där pissvägen, kanske vi gjorde. In här och så runt. Massa hus. Ja. Jävla långt ifrån jag var. Var det på den vägen alltså? Ja. Tror inte jag var på den lilla skitvägen faktiskt. Tror jag på en större väg. Som var markerad. Ja, rätt samhälle i alla fall. Det var ju fan svårt. Om det finns namn eller någonting. Fuck den här rundan. Okej. Okay. Om vi ska köra Köping igen så kommer jag inte göra det, för det här är ju pissbanor. Alltså, var kan jag inte komma ut härifrån eller? Jo, det kunde jag hoppas jag. Oh my god! Kan inte komma ut ens. Så hur ska jag kunna komma tillbaks dit sen? Där jag var, men jag skulle inte ska komma ut på vanliga vägen. Här måste vara för massa skyltar och grejer. Det är alltid trevligt. Måste vara i Köping i alla fall, eller? Jag vet inte med oss. Här är det på mappen. Det är så stor väg. Du ska hitta den då. Här är vi bra. Här har vi den vägen. Så in mera för att få fram den. Okej, bra. Bergs. Heter den så? Bergs. Det måste vara den. Vad har vi mer? Vi har en fotbollsplan. Där har vi en fotbollsplan. Tvåfilet här till och med. Ja. Vad heter vägen upp här då? Finns det någon namn på den här vägen upp här? Gör det inte va? Jo, här. Okej, Dalvägen korsar Parkvägen. Bra. Fan, va? Hittar jag inte den nu, varför det? Men vad då? Det heter inte den här vägen sådär.
Ingenting som stämmer någonsin, någon gång. Nej, det finns inget som heter så. Det är helt sjukt, jag hittar inte ens det. Här har en mack också, som jag hittade precis också på kartan. Här är rörlysen. Vart är macken då? Ingo har vi där. Då ser att vi är här alltså. Typ. Kolla på den här vägen igen. Vad hette den här vägen? Vad hette in här? Hette den Parkvägen? Det finns inte så på kartan. Lövgatan. Kan det vara typ samma eller? Lövgatan. Ja, vi kollar nästa väg heter det istället. Jag har inte namn på någon jävla väg längre. Nej, jag är inte bitter. Återhållsgränden som jag såg här uppe. Kan det vara det? Det kan vara fan vara här alltså. Förstår du att kartan inte riktigt stämmer överens mot vad jag säger att det är? Ska behöva åka ut igen och titta vart jag var någonstans. Här är en massa vägar, precis. Först fan vägarna. Du skojar, jag kanske bytt namn på dem då, eller? Det var så att de har bytt namn på vägarna, för nu finns det inte kvar längre. Ja, det vore ju det ultimata. Särboväg, hette inte så det var förut typ då. Nej, väg eller? Så dumme på vägarna, gör du inte det? Jo, 250. 250 har vi här. Ja. Då är den här vägen Bergslagarvägen som jag har sagt hela tiden. Kan det vara här borta vid Q8 då? Här finns ingen väg. Det är rondeller. Det är fan ingen rondeller på vägen. Vägen kan titta likadant på flera ställen. Då har den här mappen helt fucked up. Men vad hittade du den för då? Kolsla. Här uppe i Kolsla. Va? Okej, okay, finns det en väg till som heter Bergs? Till Bergsväg. Vad i helvete? Bergslagsvägen. Du skojar med mig nu. Här heter också Bergslagsvägen. Jag tänkte att det stämde överens någonting. Bergslagsvägen. Åh, vad är Köping? Jag tror vi var i Köping. Vi är här borta. Alltså. Den här mappen alltså. Den är så jävla luren drejer alltså. Hela resan var det. Och då kanske jag hittar den här vägen också då. Som jag letar efter. Samhället här uppe någonstans. Inte det här var enkelt att vart nu. Dalvägen, Parkvägen. In på Parkvägen åker vi. Jävla massa husen. Hade vi mer för vägarna? Här har vi de här vägarna. Upp här nu igen. In i bussen igen. In i kaoset här uppe. Malahallen. Ja, Malabadet. Ja. Fan, jag vet inte ens var kom jag ifrån. Tillbaks till start. Det huset är inte stort. Det ser ju jättestort ut. Eller är det huset på den sidan? Där är ett stort hus på den sidan. Ja. Det här är inte lätt heller. Det var alla husen där. De här två. Det var den där vita huset som är lite så här symmetriskt dåligt gjort. Ja. Helvete nära var att jag fejlade. Okej, okay, höger upp. Ja, men jag fick den 5000. Tack, nästa. Sista.
Vad i helvete? Skojar du med mig eller? Vad fan, ska jag veta vart jag är någonstans nu någonstans? Åh, den här mappen alltså, den är ju katastrof. Hur ska jag veta vart jag är någonstans? Alltså, vad fan. Har jag kämpat 5000 så får jag den här. Får jag den här pissbanan till sist sen. Skämtar du med mig eller? Nej, kommer ingen vart. Jag kan inte röra mig. Vad i helvete. Ja, det är ju omöjligt. Kan jag vara i centrum eller? Kan jag vara i Köping ens? Lekplats. Det är inte för uppe. Det här är omöjligt. Totalt omöjligt. Om jag vet vart jag är någonstans. Här är lite så här grej här. Det är ingen lekplats där dock. Husen går fyrkantigt runt. Det kan vara precis var som helst. Här är någonting. Ingen lekplats där heller. Här är en lekplats. Inga hus som går runt så, nej. Alltså jag vet inte ens om jag ska leta längre. Alltså. Ja, vad tråkigt. Jag kommer köra den här kartan igen i alla fall. Det är helt värdelös karta. Nej, nu har jag kollat efter lite lekplatser. Jag hittar inte så många lekplatser. Jag kan inte leta vidare. Fan, det här är ju meningslöst. Jag har tagit en lekplats i alla fall som har lite hus runt omkring sig. Det kanske inte är superkepp på kartan liksom. Här har vi. Men kolla här också. Vad är det här för områden? Finns det någonting här man kan titta på i och för sig? Nej, inga hus som jag tycker passar in. Nej, vi kör det här som jag är här. Jag blir ren chans. Jag är ens i Köping. Ja. Ja, typ utanför. Här är tre hus runt så där. Jag vet inte om det går en väg på andra sidan. Ingen aning. Kör där nu. Tråkigt att det varit så här sista. Men vad ska jag göra? 502 meter ifrån va? Det är bra. Ja, exakt. Det var inte så utmärkt på kartan ens. Husen var ju kär rätt så. Absolut. Men det hade jag aldrig hittat om jag inte hade letat efter lekplatser. Tycker jag bra kämpat om mig ändå alltså. Oj, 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 jag har kämpat. Vilken riktig korrupt karta. Tack för att ni tittade. Hej, hej.